Hej, jag är kvar på sjukhuset, jag sitter vid datorn och jag ville bara fråga någon av er om gissa först och främst varför datorn låter så här. Hör ni? Den typ tickar och det låter som en typ bomb. Att den snart ska sprängas. Men den funkar som den ska och sådär. Den tickar just nu. Det är jättekonstigt tycker jag. Så är det någon av er som vet varför den låter som den gör, så kan ni ju höra av er. Skriva en kommentar liksom här nere på min blogg. Jag ber om ursäkt att jag är så hes. Mina stämband är fortfarande inte okej. Men jag hoppas ni hör ändå. Bye bye!